Ska det vara så jävla hans svar? Nej, Vad sa du? Lena. Sätt den ner. Vad är det? Ja, det gör du. För 1 år sedan, ja exakt idag, så ringer det en dam till mig som säger: hej lille Snackepär, jag ska tala om en sak för dig. Om exakt 1 år från och med idag så kommer jag med världens trevligaste lärare. Du anar inte hur duktiga de är allihopa från Hanemålarskolan i Nybro. Nå, så jag var där för några år och föreläste så jag vet de är jätteduktiga där. Jaha du, sa Lena. De är fantastiskt bra allihopa. Och de kommer i tid. De håller sina raster. Och ibland så jobbar de över utan anledning. Alltså sådär bara. Hur bra som helst allihopa. Jaha, sa jag. Ja, och när vi är ute och kalasar, det är lite sällan vi är det. Men när vi väl är ute, då är det aldrig någon som blir för full eller stor i käften eller någonting. De är hur trevliga som helst allihopa. Nej, men vad roligt, sa jag. Jaha, det är det för, då menar Lena på att när man blir så många som ni är och man är ute och kalasar, då är det alltid någon som blir för full och någon får kärleksbekymmer och ja, någon ska babbla om grannen och ja, ni vet hur det är, tjejer. Men, sa Lena, inte i min grupp. De är fantastiskt trevliga allihopa. Och nu har jag haft förmånen att träffat er en liten stund här ju. Och jag kan ju inte mer än hålla med dig. Du hade ju rätt. Strax innan hon skulle lägga på luren så säger hon så här: men, och så smäller hon luren i örat på mig. Jag sa till Hönsa-Lotta, vad var det för en lustig människa som ringer? Berättar om en skola i Nybro och hur fruktansvärt trevliga ni är allihopa. Det är ju i och för sig, det är ni ju. Men, och sen avslutar han samtalet med att säga men, och så smäller hon luren i örat. Vi blev inte riktigt kloka på det här och jag kunde inte heller se vilket telefonnummer det var, för vi har inga sådana moderna grejer. Vi är luffare, vi har inget sånt. Dagen efter ringer telefonen. Ja, hej du lille Snackepär, det är Lena här som ringer. Jag är från Hanemålarskolan och du ska tro, de jag kommer med, det är bara 363 dagar kvar. Det är världens trevligaste grupp, en kille följer med. Ja. Det var jätteroligt. Jaha, sa hon. Men, och så smäller hon luren i örat. Sen har hon hållit på att ringa förlåt uttrycket, jävla dag. Ja, det var en dag hon inte ringde. Då ringer hon dagen efter så säger hon så här: du lille Snackepär, jag kunde inte ringa till dig igår för jag fyllde år. Precis som jag har med dig, Fröta. Så jag ringer 2 gånger idag istället. 11:30 i natt. Alltså igår, natten till idag. Hönsa-Lotta och jag, vi skulle... Stoppa korv. Nej. Vi skulle rulla köttbullar. Ja, nej, köttbullar. Köttbullar? Ja, då ringer hon. Men då sa jag till henne på skarpen: hörde du? Nu har du ringt varenda jävla dag i ett helt år. Och så avslutar du samtalet med att säga men och smäller luren i örat på mig. Vad är det för grupp egentligen du kommer med? Är det en sån grupp där män som gillar män eller? Ja, det finns allt möjligt idag så det tar ingen notis om det. Det finns allt möjligt. Vad är det för några? Nej, du lille Snackepär, det är därför jag ringer så här sent idag. För jag måste ju ringa och tala om vad det är. Det är världens trevligaste grupp allihopa. Ja, det har du sagt varenda dag i ett helt år. Men det här män, det är så här, de gillar skvaller. Ja, det sa jag också. Men Lena, lilla, jag har jobbat som journalist i så herrans många år. Jag har ju betalt för att förmedla skvaller. Och jag är faktiskt Bodas största skvallerkärring nu. Va? Bodas största skvallerkärring. Nu tycker jag inte att du ska vara så blyg. Jag är inte blyg. Nej, det kan det. Du kan gott säga att du är Smålands största sladderkärring. Eller södra Sveriges största. Lyfta på hatten. Ja, det får du göra. Sen kunde jag ju inte sova i natt. Jag har legat och rullat i sängen halmen hela natten. Och grubblat. Men framåt 3, 4, halv 5, 7 någonting. Då kom jag på ett skvaller. Vad hände då? Jag kom på ett skvaller.